Jag vill se den klar idag. Tänk på att vi måste ha en dörr också till den. Ja, ja, det får bli en hel dörr i så fall. En dörr går ganska fort att göra. Det blir, kommer bli tyvärr de som är klara med vissa grejer får hjälpa de andra. Mm. Till exempel dörren till växthuset. Om du tycker det är enkelt så skulle du kunna hjälpa oss med det om du vill. Nej, men alltså vi har slitit utav helvete. Alltså, vi har bärt fram era grejer. Vi har bärt fram våra grejer. Vi har gjort våra grejer. Ska vi göra era grejer också? Det är lite så jag säger. Men era, det handlar om vårat projekt. Jo, men alltså då ska någon jävla åka rekmacka. Vi bar fram deras jävla skit. Vi har burit fram våra grejer. Vi har byggt våra grejer. Vi är klara med våra grejer. Ska vi gå dit och bygga deras grejer också? Ja, men jag kan säga att vi ja, men du tar ju åt det eftersom du går in i krig. Fan, bra. Jag kan säga ett ord innan han säger att jag deklarerar krig. Jag kan inte säga ett ord innan han ryker och blir jättearg. Total disrespect och bara lasha ut på mig. Jag har inte ens fått på att börja min mening innan han bara... Du är helt dum i huvudet. Nej, alltså, grejen är, jag tänker inte ta någon ställning till det. Men jag förstår vad Mölle menar. Det är inte som att vi har pillat oss själva i örat sådär. Nej, utan... jag har sett fel fucking grej. Ja, jag vet. Det är svårt när man är lite såhär. Ja, men du är ju fan helt korkad, så det är väl så konstigt. Du är dum i huvudet. Du är så fin, du. Ja, men alltså, i alla fall, så det har varit mycket så här snack om hur vi ska bygga växthuset. Det jag tyckte om det allra första början, det är allt nytt är bra, så att säga. Men sen så fick man ju en bild då, som kanske var mer rätt. Vi kommer nog aldrig gilla varandra. Det är ömsesidigt. Alltså Mulle och jag, vi bondade ju första dagen där. Sen har jag och han inte kommit så bra överens på senaste tid. Så att jag undviker honom och undviker den energin. Och gör mina business somewhere else.